Instruktioner. Hur skriver man sådana? Det handlar den här filmen om. Och instruktioner, det ger du ju när du vill berätta för en annan person hur han eller hon ska göra någonting. Först behöver man tänka efter, vad behöver man använda när man ska göra just den här saken? Och i vilken ordning ska man göra saken? Och även komma på en bra rubrik. Om vi börjar med att tänka, vad behöver vi? Vilka ingredienser eller verktyg eller material behövs för att göra en viss sak? Till exempel om man ska baka eller laga mat eller reparera någonting. Vad behöver man använda för någonting? Vilka ingredienser behövs här och vilka verktyg eller saker behövs? Man behöver en bunk eller en stekpanna eller en stekspade för att baka eller laga någonting. Och sen i vilken ordning ska man använda de olika materialen eller verktygen eller ingredienserna? Vad ska vi göra först? Då kan man gärna numrera. Man skriver 1, 2, 3, 4 om man vill. Blanda mjölet, vaniljsockret och saltet i en bunke eller skål. Häll i hälften av mjölken och rör om ordentligt. Häll i resten av mjölken. Blanda ner äggen. Och när man skriver instruktioner så använder man oftast imperativ. Blanda mjölet och vaniljsockret. Häll i och sådär. Men man kan också använda du-form eller man-form. Det är inte riktigt lika vanligt. Här ser ni exempel. Först blandar du mjölet med vaniljsockret och saltet. Sen häller du i hälften av mjölken och rör om ordentligt. Därefter häller du i resten av mjölken och blandar igen. Till sist blandar du ner äggen. Och då är det bra att använda ord som först, sen, därefter, efter en stund, när, innan, till sist och slutligen. I en instruktion så finns det ibland goda råd eller varningar. Och goda råd, det är till för att hjälpa dig, alltså hur du ska lyckas, hur du ska bli bra det du gör. Och varningar, det är till för att du inte ska göra fel eller att du inte ska skada dig och få ont, till exempel. Exempel på ett gott råd är, ta gärna i lite smör i smeten så blir det lättare att steka pannkakorna. Eller tänk på att stekpannan blir väldigt varm så att du inte tar i den. En varning. Och här ser ni ett färdigt exempel. Pannkaksmet, rubrik. Hur många ska kunna äta? 5 personer. Och vilka ingredienser? Och sen kommer instruktionen hur man gör, i vilken ordning man gör de olika sakerna.